Ja, idag ska vi läsa från Apostlagärningarna 9. Ett alldeles underbart kapitel. Och en sån fantastisk berättelse väntar oss. Den är av den kalibern att den inte bara berättas i det här kapitlet, utan vid två kapitel till i Apostlagärningarna som brukar skriva. Så då förstår ni att det är en spännande berättelse som väntar. Och det handlar om en man. Alltså det allra viktigaste kan hända oss, det är att vi får möta Jesus personligt. Och det handlar den här texten om. Så vi är alla gratulerade som får närma oss den. Och by the way, kanske man kan väl säga, så kan jag få berätta en liten Jesus-historia från förra veckan. Dock förra fredagen, men det är nästan. Då hade vi tillfälle att tala till en grupp unga människor, och de var ganska unga, de var bara kanske 12-13 år. Men vi inbjöd dem till omvändelse efteråt. Och då var det en flicka som gick fram, hon ville bli frälst. Och innan hade hon suttit och fnittrat med sina kompisar som tjejer i 13-årsåldern plägar göra. Men under resans gång så upplevde hon så starkt att hon, nu var det dags för henne, och så gick fram. Och vi fick be för henne i all enkelhet, och sen sa vi till henne, gå tillbaka och berätta. Och då såg vi något väldigt rörande, hur hon satte sina tjejfnittrande kompisar, tog dem lite åt sidan, och så berättade hon. Och det är så. När vi möter Jesus ska vi berätta. Absolut att vi ska berätta. Och det är en sån glädje att få göra det varje söndag. Få berätta de bästa av historier. Och nu är det dags att få berätta Saulus historia. Saulus som sen kom bli mer känd som Paulus. Vi möter honom. Han är ung nu. Jag ska bara liksom berätta lite kort om honom när vi läser texten. Det får vi veta. Och vi förstår att han är temperamentsfull. Han är otroligt engagerad, överlåten. Och han har kommit i kontakt med en rörelse som heter farisismen, en sorts brödraskap. Och han tycker om vad han hör. Det är radikalt. Det är inte något sådär mittemellan budskap, utan det är hängivet och mycket radikalt. Och jag ska läsa faktiskt en utav de texter som man läser med glädje, bara för att ni ska få en bild av hur en farisé liksom närmar sig det andliga livet. Och då läser jag ifrån Psalm 119. Den allra första versen, några verser framåt där. Lycklig den vars liv är fläckfritt, den som följer Herrens lag. Lycklig den som lyder hans lagbud och helhjärtat vänder sig till honom, som aldrig gör något orätt, utan lever efter hans ord. Jag skulle kunna läsa hela psalmen, men det är 176 verser. Så att det är lite många verser. Men det fortsätter så här. Lycklig den människa som vandrar nära Gud, som följer hans lag. Fantastiskt, eller hur? Det är bara det att farisismen är all sin längtan att leva rent och nära Gud och hans lag. Så är det, det är också en ganska krävande uppgift. Det är många lagar att hålla reda på. Fariserna är särskilt noga med renhetslagarna och sabbatsbuden till exempel. Men det finns över 600 bud att ta hänsyn till. Ni förstår, det tar mycket kraft. Och dessutom så tar det kraft att vara uppmärksam på alla andra människor som behöver vägledas när de bryter ofta mot buden. Gäller att ha ögonen med sig, vara vaksam. Det här är ingen underground-rörelse. Det här är en rörelse som rör sig öppet och vill vara med och styra in sitt folk i uppriktig renhet. Man kan tänka sig att det här skulle kunna vara en rörelse nära Jesus, eller hur? Men sanningen är den som många av er känner till, att det här är den rörelse som Jesus har mycket stora problem med. Han säger om dem: ve er skriftlärde och fariseer, ni hycklare,
som är som vitkalkade gravar. Utanpå ser det prydligt ut, men inuti är ni fulla av de dödas ben och allt annat orent. På samma sätt visar ni upp ett rättfärdigt yttre för människorna, medan sitt inre är fullt av hyckleri och orättfärdighet. Ja, man skulle nästan önska att inte det här stod i Bibeln överhuvudtaget. Det här är det skarpa ord, det skjuter skarpt rakt in. Och det sägs självt att fariserna tillhör inte den grupp som älskar Jesus. De är väldigt provocerade av Jesus. De ser hur han äter av axeln när då på sabbaten. Hur han botar sjuka när då på sabbaten. Och hur han umgås med syndarna. De orena, de som visst skulle veta bättre. Men hur han sätter sig ner. Hur han tillåter prostituerade tvätta hans fötter med sitt eget hår. Så det är så provocerande. Och den här unge mannen Saulus, full av ett uppdrag verkligen, som han ser det. Han har fått nog. Och han känner själv att han är i den lyckliga situationen att nu har man i alla fall fått bort Jesus. Och nu är han i Jerusalem med all sin nit. Och stannar upp inför en av lärjungarna som fortsätter. Det är inte en av de 12, det är en av de andra, många andra som fanns runt Jesus som lärjungar. Och hans första intryck är antagligen att gick det inte bättre än så? Gick det inte snabbt? Alltså nu har vi fått tyst på, borde ha fått tyst på lärjungarna i och med att Jesus är döda. Men så kommer uppgiften att Jesus lever. Och så är de där igen, lärjungarna. Och de är modigare än någonsin. Och de talar. Och vad säger de? Ja, Stefanus till exempel. Han säger så här om de fariserna till exempel. Stuvnackade är ni. Oomskurna till hjärta och öron. Alltid gör ni motstånd mot den heliga anden. Ni som era fäder. Ja. Stefanus liv blev kort och han kommer att stenas. Men han har innan han stenas bett alla de som förföljer honom om förlåtelse, precis som Jesus gjorde. Och en av de som står där är Saulus, han som vi nu ska få läsa om snart, äntligen. Och han är nu på väg i alla fall till Damaskus. Den stad som vi faktiskt har bett för indirekt idag. I Syrien. Och han är oerhört upprörd. Han har gjort vad han kan. Han har piskat de kristna. Han har satt dem i fängelse. Han har tvingat till sig rätten att göra samma sak på andra platser. Och nästa plats är just Damaskus. Där är han på väg. Väldigt målmedveten. Han är inte ensam. Han har några av sina vänner med sig. Då händer det här. Men när han på sin resa närmar sig Damaskus omgavs han plötsligt av ett bländande ljussken från himlen. Han föll till marken och hörde en röst som sa till honom: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Han frågade: vem är du, Herre? Jag är Jesus, den som du förföljer. Stig upp och gå in i staden så får du veta vad du ska göra. Och det berättas sen om att hans reskamrater, de är alldeles förstummade. De ser inte vad som händer, men hör rösten. Och de får hjälpa honom för att han är blind. Det här starka ljusskenet har gjort honom blind. Så de får ta honom i handen och så leder de honom in i Damaskus. Och så får vi veta att under 3 dagar så är han blind. Och han kan varken äta eller dricka. Ja, det är en omvändelse, eller hur? Och bara för att stanna upp inför det här med omvändelsens, för Paulus, eller Saulus som han heter nu, hans omvändelse kommer få en oerhörd betydelse. Efter det här så kommer Saulus att förkunna nåd. Han vet att det inte är hans förtjänst
att Jesus knockar honom där på Damaskusvägen. Det är bara Guds nåd. Det är bara hans kärlek som kan ligga bakom. Det vet han. Och alla de brev som han kommer att skriva, han är en flitig brevskrivare och han är en flitig resenär och en oerhört modig missionär. Han skrev de allra flesta breven i Nya Testamenten. I alla dessa brev kommer han skriva om nåden. Man kan inte undgå det. Och han kan inte glömma det. Att han, den minsta av alla, han som förföljde, och ibland tar han också tid och säger att jag, den allra minsta, jag som har gjort så mycket ont. Gud i sin nåd använder mig. Och när han kommer också tala mycket om svaghet, att han själv är en svag människa. Men det gör ingenting, därför att Guds kraft, det handlar om Guds kraft. Och allt det där som jag förut ansåg vara en merit, till exempel att han är välutbildad och Gamaliens fötter, den främsta läraren under den här tiden, han suttit och fått fin undervisning. Allt det där räknar han som ingenting. Det är bara Guds nåd, det är bara Guds kraft i en svag och enkel människa det handlar om. Och då kommer det ut så där rent som det gör när han skriver sina brev. Allt det här kommer han att skriva om. Och det är hans vittnesbörd. Och det ger så mycket möjligheter för människor runt omkring. Till skillnad från det liv han levde bara några timmar tidigare, eller hur? Då det gällde att verkligen kunna alla lagar och leva så strikt och leva så elitistiskt. Min egen omvändelse. Ja, det är nämligen så att jag tror vi ska berätta om vår omvändelse då och då. För att det är så att när vi möter Jesus så är det inte bara så att, får se. Utan det behövs en omvändelse. Att du säger att, ja men nu följer jag dig Jesus. Jag gör det med allt jag har. I all min svaghet och allt. Jag var bara 11 år. Jag säger bara 11 år, men jag var inte så gammal. Men jag hade hunnit med att leva under några år i en ganska stor rädsla. Och jag hade så mycket mardrömmar av nätterna och jag började känna att de där rösterna följde med mig till skolan. Och jag var jätterädd. Och jag var så rädd, jag kunde inte prata med någon heller tyckte jag. Och jag gjorde inte det heller. Men de där rösterna visste jag var inte bra för mig. De var alla väldigt negativa, sa att du kan inget, du duger inte, allt det där. Men i alla fall så kom jag till en punkt där jag ville bli frälst. Där jag ville bli en kristen, där jag ville följa Jesus. Och jag var så beredd den kvällen. Så att när pastorn frågade mig, eller frågade alla om det var någon som ville bli en kristen, så var jag på benen snabbt. Och så fick de be för mig. Och jag kan frimodigt berätta för er att de här rösterna försvann från mitt liv. Och det har gått ganska många år sedan. Och jag säger inte att mitt liv har gått så spikrakt så. Men jag vet att Jesus har varit med mig. Och de där destruktiva rösterna, djävulska rösterna, de har inte fått grepp så om mitt liv. Och det är bara Guds nåd, givetvis. Ja, så jag vill uppmuntra er allihopa. Berätta då och då, när ingen minst anar. Så här blev jag en kristen. Det är en fin historia. Det är det. Hur den här ser ut, så är en underbar historia. Och du som inte har, om du ska inte ha den att berätta, så se till att du får den historien idag. Du också. Ja, så fortsätter den här berättelsen. Vad kommer nu att hända? Han är alltså blind. Saulus, han förs in av sina vänner till Damaskus. Han äter inte, han dricker inte. Vad tänker Jesus göra nu? Jo, Jesus lämnar ingenting åt slumpen. Han använder sin kropp. Och det här kommer Paulus att skriva mycket om också. Hur viktigt det är att vi förstår att vi är alla insatta i ett sammanhang. Vi är alla, som man säger, en läm. Och vi får inte förakta någonting i den kroppen. Kristus är huvudet, men vi är alla lemmar. En liten flisa i den minsta lilla tån. Ja, och en hel arm till exempel. Allt behövs. Otroligt viktigt. Så, här kommer berättelsen om hur det ser ut när en kropp fungerar. När Kristi kropp fungerar. För nu är det så att i den här staden finns det en kristen, Ananias. Det är nämligen så att de som är troende i Jerusalem, de har under förföljelsen dragit sig ut mot
Judén och Samarien, precis som Jesus hade sagt för övrigt, att så ska det se ut. Och nu är Ananias här i Damaskus. Och då talar Herren till Ananias i drömmen. Det finns sådana starka vittnesbörd om det. Och Herren, nu ska jag läsa den texten, för att den är lite dråplig tycker jag. Alltså Ananias är en lärjunge. Jag är säker på att han har sagt: Jesus, jag vill bara följa dig, kosta vad du vill. Och kosta har det redan gjort för Ananias. Men nu kostar det ännu mer. Och vad säger en hängiven lärjunge då till mästaren Jesus när han talar? Lyssna noga. Och vad säger en hängiven, andefylld lärjunge när han väl möter Saulus? Lyssna. I Damaskus fanns en lärjunge som hette Ananias. Till honom sa Herren i en syn: Ananias. Han svarade direkt: ja, Herre. Herren sa: gå genast till Raka gatan och fråga i Judas hus efter en som heter Saul och är från Tarsus. Han ber. Och i en syn har han sett en man som heter Ananias komma in och lägga sina händer på honom för att han ska få se igen. Herre, svarar Ananias, jag har hört från den med många håll om den mannen och allt ont han har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från överste prästen att gripa alla som åkallar ditt namn. Alltså precis som att han behöver förklara det här för Guds son. Det är allvarligt läge här nu. Ja, så att hur ska det här gå? Men Herren sa till honom: gå. Honom har jag utvalt till mitt redskap. Han ska föra ut mitt namn till hedningarna och kungar och Israels folk. Och jag ska låta honom veta hur mycket han måste lida för mitt namns skull, säger Herren till Ananias. Ni ska få snart höra lite mer, men jag ska stanna där. Därför att Ananias, visst kan vi känna igen oss. Vi måste förklara. Du förstår inte hur svårt det här är för mig att göra så. När vi får ett uppdrag. Men när Herren säger gå till oss, då har han en plan. Och den planen är att han tänker inte släppa oss, utan han tänker vara med oss in i minsta detalj. Det är hans plan. Och det är vårt val är att ingå den planen genom att lita på Jesus där. Och för man måste ändå ställa sig frågan: vad hade hänt om Ananias inte hade gått? Vem hade gått då? Ja, då hade väl kanske vi säger, men då hade ju Jesus fått skicka någon annan förstås. Ja. Men det allvarliga här är att Jesus använder oss människor. Och det är inte, vi kan liksom inte bara göra det för enkelt här och säga att det får någon annan fixa. Får vi kallelsen så måste vi överväga den väldigt, väldigt noga. Därför att han har tänkt hjälpa oss rakt igen. Och det är hans plan det handlar om. Inte min sköra självbild. Utan det är Guds plan. Med inte bara mitt liv utan andra människors liv. Vad hade hänt om Jona hade sagt nej? Ja, det gjorde han också. Men sen fick ju Gud ta på honom i alla fall. Även om det var dramatiskt i en valfiskbuk. Förstås. Men han gick till slut. Ja. Nineve blev räddad i alla fall. Och Saulus fick ett möte. Och han fick möta rätt person. Det visste Jesus. Därför valde han omsorg av Ananias. Så vi får inte slarva med det där, när Jesus talar till oss om att gå. Och vi behöver inte lägga allt för stor omsorg för att lägga upp alla dystra motiv som skulle kunna inträffa under resans gång. Utan bara: Jesus, jag litar på dig. Nu gör Ananias det. Han gör det verkligen. Nu kommer en väldigt rörande historia. Ananias gav sig iväg och gick till Judas hus. Han la sina händer på Saul och sa: Saul, min broder. Ja, det sa han. Och då måste man veta att han har varit absolut livrädd för denna Saul.
För att Ananias var själv givetvis ett lätt byte här i förföljelsen. Han var säkert en av ledarna. Och så ödmjukar han sig under den heliga andes kraft. Så går han och säger rätt sak till Saul. Min broder, säger han. Jag vet inte, jag själv har varit med om det så många gånger. Att man har hört andra människor som man kanske tycker ibland är lite, ja, kanske lite buffliga rent ut sagt i det sociala livet. Men när de börjar be så händer det någonting. Då är det så rent och så fint, så exakt, varmt och inligt. Och vi kanske inte behöver gå längre till oss själva. Ibland har vi tänkt en tanke, men så månar Gud oss och be. Och då händer det någonting med oss. Och det kommer liksom, precis som Jesus själv lägger den sanna bilden i oss när vi ber för den vi ber för. Visst är det nådefullt. Det hade inte Ananias fått vara med om, detta fina underbara, om han hade tackat nej här. Men nu får han se. Och han är den första som får med och välsigna Paulus här i mänsklig gestalt, kan man säga. Och ja, och i samma stund berättas det, så får han sin syn tillbaka. Ja, så fortsätter berättelsen om Saulus. Han heter inte Paulus än, det ska dröja lite. Men i alla fall så, vad gör han? Jo, upp på benen snabbt och ut och predika. Det är inte många sekunder här emellan. Han är så ivrig. Ingen kan ta ifrån honom det här enormt personliga mötet med Jesus. Och det blir förstås väldigt dramatiskt. Folk blir väldigt osäkra. De som trodde att de hade en bundsförvant i Saulus förstår att det är precis tvärtom. Och i all denna förvirring så fortsätter han ändå att predika Guds ord. Till slut måste de rädda honom dramatiskt. Genom stadsmuren i en korg måste de skicka ut honom för att han ska överleva, helt enkelt. Han har, kan man säga, redan där i korghistorien med, alltså det här med lämmarna, va? Han har med läm, om man bara smakar på ordet. Det är ett fint ord. Det är de som hjälper honom ner på stadsmuren. Och när han nu kommer tillbaka till Jerusalem, för dit vill han. Han vill absolut tillbaka till Jerusalem, ni förstår. Då sitter ju en grupp absolut skräckslagna människor när han kommer in på hans stan och vill vittna. Och apostlarna, inget undantag, de vill inte ha in Saulus nu. Under förföljelsetider är det värsta man kan se är just hans ansikte. Men då behövs det någon som vågar säga att ni måste förstå att Saulus har mött Jesus. Någon som man verkligen kan lita på. Och det finns den här gruppen, en medlem. Han heter Barnabas och han kommer att betyda jättemycket för Saulus. Och sen när han blir en Paulus, vi ska inte föregripa det. Men så mycket kan jag få berätta. Och han går i godo för Saulus. Han ställer sin egen, ja, vad ska jag säga, rykte på spel genom att göra det. Men han gör det frimodigt. Ni måste lyssna på honom. Han predikar Jesu namn och tar emot honom. Och det gör de också. Med tacksamhet tar de emot honom. Och jag vill säga någonting bara kort här på slutet om att hur viktigt det är just det här med med, att vi är medlemmar. För att Ananias är en underbar medlem här. Och Barnabas är en underbar medlem. Och Paulus själv, eller Saulus, är det viktigaste. För ibland så kanske man kan tänka som så att, som sagt, vara utifrån lite bekvämlighetsmotiv och lite individualistiskt, lite postmodernt, lite allt möjligt, så kan man tänka att det kan någon annan göra. Men i en kristen gemenskap så är det så att alla har fått en väldigt fin uppgift. Och Gud har i sin stora kärlek också lagt speciella förutsättningar i oss genom sin heliga ande, genom sin kärlek. Han har gett gåvan att profetera, han har gett gåvan att tala tungomål, han har gett gåvan att vara barmhärtig, han har gett gåvan att trösta, att vara med och be för sjuka. Han har gett det tillsammans, har han gett det till oss. Och den stora utmaningen är
för Kristi kropp att hålla ihop oss. Den onde gör allt vad han kan för att i förföljelsen, så att säga, som jag tycker nog förföljelse i vår tid är passiviteten. Att det är det som är vår förföljelse. Men igen, den här söndagen, en uppmuntran. Det du har fått av Jesus är ingen tillfällighet. Det är insatt i ett sammanhang. Och det är oändligt viktigt att du inte backar. Utan att du tar vara på det fina som Jesus har lagt i ditt liv. Och ger det generöst, precis som Jesus generöst har älskat dig. Att du ger det vidare. Ja. Sen följer det en fin berättelse, men som sagt, vi har ju nästa söndag på oss också. Men Saulus, han kan väl säga som så, han, det står lite dråpligt här att han flyttar till Tarsus, de tar honom till Tarsus. Och det blir lugnt i området. Kan man tolka på två sätt? Kanske. Det blir lugnt nu där det här ivrige Saulus har lugnat ner sig lite grann. Men under ytan så växer den nya församlingen, eller Kristi församling fram, mäktigt och starkt. Och det är vår bön att det på samma sätt ska få växa här hos oss. Och i vår attityd till varandra här och nu, i vår gemenskap, men också till andra kristna, var vi än möter varandra, veta att tillsammans utgör vi en samma kropp. Varandra till tjänst, som Paulus säger. Amen. Så Jesus, jag tackar dig för de bästa historierna i livet som du har gett oss.